Babamuskis. Alright. Ennen gången flyttar. Vi hade just frulle och tagit bort skit bort hifrån. Nu bör vi pikkuhiljaa fara mot Milano. Bra väder, lite skit sovd man vid. Veiva hii något med batterierna, för det var så helvetes hett. Ja nu asää men de där batterierna, det där ena sippar något var typ hett så sakelig, så när man vred bort det så kunnon mökä tänkte shit näsä. Mutta mä lagt på dem alla och så var det helt hemskt. Now we are waiting for the train. It is coming halvi or 25 for 11 at Baveno station. We're waiting. Nice weather, sitting in skugga so we don't burn. No sunscreen on top of us yet. Not too hot. Good, we have drink and shit and everything. Thank you. Pieni ovi. Helt sokkona. Pieni mies. Helt sokkona asunnon esittely. Vähän sittoja ventyä siru. Oh, here is snägg kylskåp, bed, köki. Very looking modern. Shit house. Oi, ganska städig vessa. Kiva dusch. Terveydeksi. Kiitos ja nyt kohta kamat sisään ja sitten söimään, mutta nyt pissaamaan, koska tulee housu. Mä odan briskettiä, että mä får tofflaa. Oh yeah! Slippers! Men mycket städig vässa, den är hög så helvete känns det. Men kanske är bara en liten människa. God kväll! Nu är vi i Milano Kappa. Här är så helvete på picknick överallt. Här är något cirkussetti liknande. Och ni vill se något snyggt hus mot oss, så kik på det där. Fullt av buskage och keikkoa. Jumalauta, där är likadant bakom där och snärtigt. Typ 30 grader, full sol. Ai ettien että. Naatti. Imorgon sista hela dagen. Så idag njuter vi och käppar randomil här runt och ser vad vi gör. Imorgon sen. Inga planer. Vi har liksom vår campa mitt hit i skiten. Det är ganska kiva. Tågstationen är giganära. Vad tog det 5 minuter med kamerorna till Marsa. Och nu direkt man kommer ut tog typ 10 steg. Så är full med och meininki liksom runt överallt. Varje paikka vi har varit i här så har vi något happening eller liknande. I, vad heter det, Verona var det där springtävlingssettin och sen där i Tresa var det där gigacykeltävlingen. Så nu var filma med helikoptrar och keikkoa. Så varje mesta vi farti så är något happening. Det här är lite större än Kaivopuisto, skulle jag säga. Eller inte vet jag vad ni säger, men jag lovar nog att det är större. Som jag just sa, överallt händer det något och här har vi. Mitä? On se. Slumpmässigt, a.k.a. Random Times jonglöri mitt i allt. Utan Navi random travande. Och nu hittar vi någon park. Det här var inte parken vi sökt, men den här var lite i annan mästa. Men riktigt kiva att kom här. Dal Zero si på mästan. Kyllä on se. Jumalauta, här är stor hundpark. Det där hela området där Dogepuisting. Ganska snyggt. On se smyga laito. Här var något happening. Tog just slut. Everywhere we go I see happening king flow. Sanonpahan vaan. Runkis got nothing on this park. This is so much bigger, so much more water, and so much more everything, and many dogs. It's looking very micey when people are picnicking in the park. I like it a lot. And we are just strolling around like 2 old persons. Siinä menee juna-asema. What the fuck? There is a train in the park. Tjusdejene. Men mycket har man nog filmat åtminstone när man kikar på GoPros minne. Det är liksom rött. Vittu, pist piuhan vähän lisää aikaa, kun pitäis kuvata tää video vielä loppuun. Äkkiä nyt nauha loppuu kohta. Oi juma, kuka ottaa äkkiä nyt vittu.
Mä en vedä enää kertaakaan. Joo, tämä puisto tossa. Siellä saa koirat olla vapaana leikkimässä. Tykkään, se oli aika virkistävää. Och nu galan on ungi. Ari Koivunen, Hear My Call Type Beat, ebe. Vet inte mot ei vikelafka ja sa att det här liknar Hogwarts, men nu tycker jag att det här liknar en blandning av typ något fängelse, Auschwitz Type Beat och Hogwarts. Helvetigt stor byggnad. Vi ska rymmas giga crazy projekt X-Type Beat-bilet. Nu är vi i det parken som vi på Rigi skulle komma till. Drack just iste, tälla skit, satt på bänken, hade bra. Ja, many fogels there is flying and yes. Fin port, mycket fin. Shalom. Nu är det kvällskvisten. Vi var så aika täytetyt focacciat och nu får vi till hytten och tuho. Så tack för idag och vi syns imorgon. När solen igen lyser. Ser du. Muminhuset. Inte riktigt men nästan 30 grader varmt. Sista dagen är här. Jag har kangelbär. Inte på Rigi. Men nu är vi åter att trava. Nu ska vi få se på kyrkon. Högst troligen och käppa och dalsia. Se runt. Där är en gul vespa. Har nog varit riktigt avslappnande till vara hit i värmen och njuta och ha det. Skönt att få till Finland nu också när de är inte riktigt ripoliväder, vad jag har förstått att de är helt kosher också. Att man inte får tillbaka till något ripoliregn. Kulturresa än en gång, nu är vi inne i något, minns nu inte vad det hette, men något pia statyer och keikkoa. Vi är hio turistaa siinä. Vad hie meininki? Hie vi Brera hette. Tähän mestan. Mycket statyer är här. Hon har daisarna bara han sitter lingret. Om det någon gång är tal om lägga sig till 4 absint, så det där är skicka som man är i. Det där fick man akataskan, så kärriga baba muskis efter 4 eller 5 absint. Hoho, lafis västa. Peace. Mä arvan, että tää var någon skola, eller något lite bättre skola. Inte kanske ännu type beat, men det var trädgård och allt. Och nu får vi Mendes hifrån. Det var riktigt skönt och svalt och fina statyer överallt. Maira on usan hän skola. Säger bara att menar inte imorgon, men så här har jag senast vi i Mexiko när vi var och marsade dit på vart de där sakeli södlarna var fina vyar i Tulum. Nu lite skugga och nu är vi i den här gallerian. Ganska snyggt. Vi ska vinna trava lite. Det här är fint. Slot type beat. Här har jag förstått att här är gräddiga butiker med eller liksom riktigt sådana nådis iman Prada-butik och sånt här. Så här klarar man nog inte sig med en tunna plomsa som Baba har. Mycket behöver man inga shoppa här. Var nog på marknad just. Tuossa hade köpt byxor, riktigt sån lokal marknad på torget. Det var riktigt kiva. Det var all världens juttu. Men jag säger nog att i sääntö Suomi skulle nog inte de ha farit igenom allt. När de var fiskdiskar och allt saker liksom läckt vatten och allt helvete. Så nu ska vi kika runt. Och här är något liknande som i jänkerna var till lite annat. Du ska tvinna dig på de där. Det är en tjurs, något ballad type bit. Du ska tvinna med hälen dit runt. Det är ju snyggt. Det här är chaxo-saken. Från Asien till blomkrukan. Shaboom. Kolla in det här bajset. Ei huono. Borgotorg på 30 miljoner gram roina. Vi ska se om vi slipper in det. Pelipip. Delvis lite sorgliga nyheter. Det var slutsålt för idag och imorgon. Det där lafkan, men inte harmar det nu så mycket. Inte vet jag. Nu ska det säkert ha varit sistigt, men man nu sitter utifrån så det är nu väl huvudsaken. Vi får säkert någon paikka till sitta och dricka och funderar vi sen vad vi ska göra. Vi har inte haft mycket stora planer till idag. Annat till äta gott så sakeli. White girls i Starbucks. Lite annorlunda Starbucks. God kväll i stugan. Vad heter det? Kella bara meddela att nu får vi på födisdinneri. Hungrig är man. Nyt syömään ja te ette tuu mukaan. See you tomorrow. Bye. Hej då, final hytt. Nu får vi iväg. Nu går till något café och ett morgonmål. Så får vi till flygfältet och back to Finland. Hell yeah. Alright, ladies and gentlemen. Viimeistä viedään. Waiting for the train to airport. Sun is shining almost 30 degrees. We are sitting in the skag and waiting on train. What? 31, sorry. I little under
underjuxing. Kiva reissu, bra vedä, bra sällskap. Inte alls illa pissat. Men riktigt kiva att få hem till Vårberga. Ei tässä, Ritari S. Kiva att ni kika videon till slut och syns i nästa. Bye! Vi börjar kvällen med att shotta, full som en bisad råtta. Glass är gott, och också våt. Vorki have a mycket blått. Kiva att ni lurka, thanks bye.